Tack så mycket, fru talman. Trevligt att få vara en av dem som avslutar 3 dagars intensiv och intressant allmänpolitisk debatt. Jag skulle vilja ta tillfället i akt att idag prata om näringslivets förutsättningar i hela Sverige med avseende på arbetsmarknad och infrastruktur. Jag har själv en bakgrund i familjeföretagande i småländska Gnosjöregionen, vars lokala kultur präglas av en stark tradition med just småföretagande och att driva företag. Mina erfarenheter av lokal samverkan mellan företag och kommun är ett perspektiv som jag vill ta med mig in i rikspolitiken. Alla företag i Sverige är viktiga och är själva motorn i vårt välfärdssamhälle. Företag av olika storlek bidrar till samhällsekonomin på olika sätt. De mindre företagen är dock det som idag skapar 4 av 5 nya jobb. Men Sverige behöver både små och stora företag för att samhällsekonomin ska utvecklas på ett bra sätt. Vi har under den senaste mandatperioden sett hur det har introducerats många nya skattehöjningar som slår direkt emot landsbygden och mindre samhällen. Det har handlat om höjda skatter på sparande, energi, transporter, anställningar med mera. Och det är vår bestämda uppfattning att det inte är rätt väg för Sverige att gå. Fru talman, att vara småföretagare är idag både utmanande och underbart, men ibland också väldigt tufft i dagens Sverige. Jag vet av egen erfarenhet hur många regler och lagar man måste förhålla sig till. Ska företag kunna utvecklas till något bra får det inte vara vi politiker som står i vägen för framgångsrikt företagande. Hur säkrar vi då jobbet och välståndet inför nästa ekonomiska nedgång? Svaret måste vara att få fram fler riktiga jobb i riktiga företag. Nya jobb kommer, som jag sa tidigare, i huvudsak från små och medelstora företag. Så istället för att satsa på ineffektiva och dyra arbetsmarknadsåtgärder som nystartsjobb, etableringsanställningar och introduktionsjobb vill vi istället satsa på att utvidga starta eget bidraget, minskat sjuklöneansvar och sänkt arbetsgivaravgift. De mindre och växande företagen måste få goda villkor att växa. Det kräver i sin tur förbättringar av företagsklimatet. Vi står för en politik där aktiviteten hos företagen skulle öka, arbetstillfällen blir fler och skattebasen breddas. Fru talman, Sverigedemokraterna värnar svenska företag och hävdar att infrastruktur och kommunikationer spelar en avgörande roll i detta sammanhang. Förutsättningar för att transportera sig är olika i landet. Här i Stockholm går det alldeles utmärkt att åka tunnelbana till jobbet, men det är ändå relativt få i Sverige som har den möjligheten. Bilen är ett måste för de flesta svenskar. Svenska bilister, framförallt de på landsbygden, har den senaste mandatperioden fått känna av kraftiga ökade kostnader, främst på grund av höjda drivmedelspriser, men också fordonsskatter. Vi anser att priset på drivmedel vid pumpen bör sänkas genom att förändra reglerna för inblandning av biobränslen, men också i kombination med justering av skattesatsen och den årliga indexskattehöjningen. Regeringen har under den gångna mandatperioden valt att höja många punktskatter som berör just transporter. Vi motsäger oss detta då det slår som hårdast emot landsbygden. Sverigedemokraternas förslag till förbättringar avseende beskattning av inkomster, lönekostnader, företag, transporter, bränslen med mera skulle gynna allt företagande i Sverige och därmed också ge fler möjligheter till anställningar och ett mer levande Sverige. Tack för ordet, fru talman.